Kommunens näringsliv är centralt både för kompetensutveckling men också för kommunens tillväxt såklart. Och för att vi som kommun ska kunna möta företagens behov kräver förstås en väldigt nära dialog. Och ett sätt att göra det här är ju genom våra technical visits, ett sätt att skapa både en nära dialog men också att skapa stolthet för platsen. Och det här är ett arbetssätt där vi kan använda technical visits när vi får besök av annat näringsliv från andra delar av Sverige eller andra delar av världen. Vi får besök av ambassader eller olika typer av journalistteam och andra kommuner förstås. Och en som är ansvarig för det är Roland Eriksson, näringslivssekreterare. Välkommen hit till min videorapport. Tackar. Det blev ju ordentligt drag under galoscherna under 2022 när det gäller just technical visits. Vad var det som hände då? Då börjar folk få ögonen öppna speciellt för allt som har pågått nu under Northvolt-etableringen. Och då ser man att det är något väldigt speciellt med Skellefteå, inte minst. Alltså Northvolt var ju som ankaret med samhällsomvandlingen som gick i extremt tempo som aldrig har hänt i princip i hela Europa på så kort tid. Kan du kort egentligen beskriva då, vad är då technical visits och vad är syftet med dem? Men jag kan börja lite några år tillbaka, just under covid eller strax före så började Skellefteå Science City med technical visits, med kanske besök mot företag i samverkan med Science City. Sen såg man att det var mer mot samhällsomvandlingen och kommunala frågor som var kanske fokus. Så då tog vi på kommunen och näringslivskontoret över den bollen. Alltså det var väldigt många som ville komma till Skellefteå och höra hur gör ni, vad gör ni? Och vilka är det som kommer på de här besöken och vad kan vi också få ut av de här besöken? Ja, men du var inne på det lite grann att det är ju näringsliv, det är etableringar, men det är väldigt många kommuner som har varit hit. Men ambassader, det är diplomater, det är politiker och från hela Europa men även andra världsdelar. Och vad kan vi som kommun få ut av de här besöken? Ja, men framförallt att få berätta dels vad vi har gjort, men framförallt ställa frågan också, eller inte bara framförallt, men att även ställa frågan vad kan ni delge oss? För vi har ju fått hitta många snabba lösningar i Skellefteå, men många andra har ju gjort andra saker. Så att få de här knytpunkterna, hitta dialog, hitta vägar in till de här personerna och vad ska vi säga, vad de har för typ av titlar runt om i världen. Lite snabbare vägar in, vi kan byta erfarenheter. Så både en form av lärande, både en form av samarbeten och så vidare idag. Vilken återkoppling brukar ni få då, eller du och ni övriga som jobbar med de här technical visits? Vad är det som har varit mest värdefullt med de här besöken? Jag skulle vilja säga dels framförallt våran transparens. Att men nästan alla inom kommun, inom näringsliv som är med på de här besöken, det är ju sannoliken inte bara jag är med som en spindel och får ihop det. Men politiker, tjänstemän med näringsliv, att man vill vara med och berätta, man vill träffas, man vill göra saker och ting tillsammans. Och det tänker jag att även kunskapen som vi har fått i Skellefteå är ganska unik. Att vi får vara jättestolta över så många. Att det är så många som gör det tillsammans, annars skulle det aldrig funka. Så det är egentligen framförallt det, öppenheten tillsammans och transparensen. Ja, man säger ju att för att kunna lära så behöver man också vara generös. Så jag tänker det här är ju också ett sätt att vara generös från våran sida men också att kunna lära av andra. Nu närmar sig ju Society Expo med stormsteg och jag gissar att du kommer ha ett fullspäckat schema. Kan du ge exempel på vad kommer du att visa då? Ja, men om vi säger vi istället för jag förstås, men jag är ansvarig för det. Det kommer att vara 5 olika guidningar kan man kalla det, varav 2 per buss och 3 antingen presentationer eller lite korta promenader per dag i princip. Det finns en del undantag. Där vi ska prata om social hållbarhet, vi ska prata om mobilitet, alltså droneport, elflyg och mycket annat. Kompetensförsörjning, klimat och miljö och hållbart byggande bostadsförsörjning. Så alla de 5 olika, nu gick det ganska fort, delarna kommer att fokusera mycket för att allmänheten, att besökare utifrån får ta del av. Så det vill jag uppmana de som lyssnar också att ta vara på den här chansen eller tipsa andra på att gå på det här. Och hur gör man för att anmäla sig på den typen av tur?
enklast är att gå in via se26.se. Det finns ett kalendarium med, nu är det tror jag 200 programpunkter, så det är ganska klurigt, men när det gäller de här kan man söka på guidningar så hittar man ganska snabbt och så bokar man in sig och så får man en QR-kod och så vet man vart man kan gå och få veta lite mer på hemsidan. Fantastiskt, det ska bli så spännande och så roligt. Technical Visits är ju någonting som vi kommer att fortsätta använda oss av även under kommande år. För det har visat sig, precis som Roland säger, att det är ett extremt värdefullt sätt att kunna få samarbete med andra, men också både att vi lär ut men också att vi lär av andra. Men tusen tack till alla er som har lyssnat och vi återkommer igen om ett par veckor.